Hej allihopa och välkomna till en ny video. Det här kommer inte handla om min hund. Nej. Oj, tack för pussen. Han heter Cooper, men idag ska jag visa vad jag ska ha till min skoldag. Jag börjar i trean. Ja. Ja, sen kommer vi en video vad ni ska ha till dagis. Ja. Kan du sluta skrika? Nej. Faktiskt. Ja. Ja. Och det första jag ska ha är min vanliga väska som jag har haft i alla år i skolan. Ja, sen ska jag ha pennor. En blyertspenna. Och en suddgum. Det luktar kiwi. Det är inte så jättebra ljus just nu, för det här, det är kvällsmat för oss. Sen har vi de här pennorna. Det är två olika färger på varje penna. Och sen på väskan ska jag ha den här. Ja, precis. Okej. Vad jag ska ha till skolan. Alltså kläder, skor. Vad som helst. Ja, men då kör vi. Kör igång. Här. Ja, då ska Millie börja och blunda ta. Hon ska ta strumpor och skor. Ja. Jag ställer skor och trosor. Nej, inte trosor, för jag har nya trosor på mig. Just det. Då har jag tagit fram strumplådan. Ja, sen har jag ett par skor här. Mina. Jag börjar trean och sen har jag storlek 33 på. Ja! Nelly, kan du hjälpa till nu? Ja. Istället för att skrika. Tofflorna bra? Ja, men den där. Cooper, vad har du gjort av min hand? Och där, Cooper, vad har du gjort om? Vad gjorde du av min tofflada? Han är jättesnäll. Och pappa håller på att laga mat. Kalskorna. Hoppas inte att det blir de här. Och hoppas att det blir vita strumpor. Okej, nu kommer Nelly. Och nu hon ska sätta sig ner. Och sen ska hon välja blunda. Och så jag ska ta ett linne och knyta fast på. Kommer du? Ja! Yeah. Wow! Vänta, jag måste. Nej, då gör jag kanske så här. Oj! Ser du något? Nej. Köra. Jag säger till. Oops, bak här och nu. Nej. Nu kan du köra. Sen ger den. Eller nej, jag säger inte. Den. Eller den. Samma strump. Jag hoppas svart eller vit. Vänta. Ska se här. Så du får välja vilka av dem där. Den. Bra. Kortstrumpor. Hon väljer dem. Nu ska hon välja skor. Okej, du kan börja köra. Det har varit mina pappaskor. Så, nu har hon fått ta av sig.
Och nu ska jag sätta på mig den. Så nu får Nelly filma när jag ska välja. Ja. Vad jag ska ha på i skolan. Då får du då. Nej, kanske ingen t-shirt. Men den här. Den är byggstor. Jag kanske väljer stolen. Där. Sen ställer jag mig här. Du har redan väljt byggstor. Bra på att filma. Det var jättesvettigt. Åh gud. Den. Och den. Nu det passar ju. Ja, du kan Nelly gå och prata med er. Du har tummen i den. Jaha. Nu kan du prata. Danko. Oj, bra. Men jag kommer ju också få blunda och ta och välja jacka. Ja. Men så här vart jag. Den. Och sen de här skorna. Och sen vita strumpor. Och sen. Där. Det var typ bra. Nu ska jag blunda och ta vad jag ska ha typ uppsatt hår. Eller typ ha hårspänne eller något. Jag hoppas att det blir uppsatt hål. I alla fall kommer jag ha det här för att jag börjar... Mina läppar är så konstiga. Eller... Okej, okay, här är mus... Eller Halloween-smink. Nej. Okej, okay, nu blundar jag. Okej, okay, jag tror jag väljer den här. Jag kommer upp en bulle i håret. Jag har aldrig gjort det förut. Och om det inte går ska jag se vad jag får sen. En gummisnod! Ja, då vet jag vad jag ska ha. Om den här går kan jag ju sätta upp den här med luggen. Hallå! Jag ska inte ha någon Halloween-snick. Ja, nu ska jag välja vad jag ska ha på mig.
på morgonen eller med förbereda. Jag ska, om jag får en shot. Ska du tunnet? Om jag ska tunnjacka eller tjockjacka. Ska du gå ut? Nej. Du går och tar skorna på dig. Ja, men jag skulle visa hur jag var. Ja. Kan du ta min skorna? Ja. Lili, då får du filma mig idag. Okej. Okay. Men du måste ju titta om du filmar. Så. Så. Bra. Okej, då flundar jag. 1, 2, 3. Okej. Hoppas inte att det blir så jättetjockt. Den här. Nej, vänta, jag hoppar mig just. Hallå. Filma lite. Så. Den här. Ja, det var den här jackan. Ja. Okej. Okay. Kan du stå? Mm. Nu kan bra. Jag hänga. Det här var allt för denna video. Tack. För att du har tittat på den här videon. Lämna en tummen upp eller ner. Helst upp. Och ni kan följa mig på TikTok om ni har det. Jag heter Lihon1988. Och jag heter Linda Hus. Ja. Här är min här hemma heter jag. Alge. Hemma hos mamma heter jag Lihon1988. Men hemma hos pappa heter jag Leif Persson 20. Hon heter Linda Hust med två ön. Två ön. Linda. Öst. Hej då. Hej då.